Sundgren tråklar sig fram, spelar vidare mot Kepuso. Och det sitter nästa boll i nät. Det är 4-0 AIK. Sundgren med framspelningen och ytterbacken. Sätter bollen högt på Ninelito Mansaminas 3-0-mål. Patrik Kepuso här med 4-0-målet. Och siffrorna rinner iväg lite grann här för AIKs del. Man gjorde sina första två mål i slutet av den första halvleken och ytterligare två mål här i slutet av andra. Och Kepuso alltså med det kraftfulla skottet. Framspelad av Daniel Sundgren.